feministiska systrar, kvinnor, tjejer och övriga. Vi brukar skoja ibland och säga så här: nej, nu drar vi ner huvorna. Och sen, nu ska vi göra det här. När man känner så där ibland, ni vet. Men vi har ändrat oss lite och så sa vi till slut så här: moraknivar, skulle det kunna vara något man kan dela ut? Nej, det är ingen bra idé. När Sveriges viktigaste feministorganisation firar 20-årsjubileum finns hatet bara med som en skämtsam underton. Men nu satt vi här och lekte lite sax. Sen kan man göra vad man vill med dem. Klippa papperstockar eller... Men i Riksorganisationen för Sveriges kvinnojourer, ROKS, hyllas också militant feminism. Att kalla en man ett djur är att smickra honom. Han är en maskin, en vandrande dildo, en emotionell parasit, en biologisk olycka. Manlighet är en bristsjukdom. Den här som jag upplevde otroliga hatet gentemot män och vad män står för. Kvinnor är bra och män är dåliga. Man ska tro på kvinnor men inte på män. Alltså en svartvit. Lite biologisk inställning. Trots en allt mer radikal feminism har också inflytande över politiken växt. Men det har krävt skickligt lobbyarbete och samarbetsvilliga politiker. För ROKS har Margareta Winberg varit en av de viktigaste. Det var bland annat med hennes hjälp ROKS åsikter förvandlades till sanningar. Vi kommer att ha samma uppfattning. Och det är alltid en styrka för en regering om man har en stark organisation vid sin sida som, så att säga, där man bekräftar varandra. Du kan inte ragga kvinnor när du dör. Du kan inte ragga kvinnor när du dör. För där uppe hos Maria, där är alla kvinnor fria. Du kan inte ragga kvinnor när du dör. Macho bye bye, macho macho bye. Macho bye bye, macho macho bye. Macho bye bye, macho macho bye bye. Macho macho bye bye, macho macho bye. Det är fest i Riksorganisationen för Sveriges kvinnojourer. Och det finns mycket att fira. Det började med några enstaka jourer som tog emot kvinnor som behövde skydd undan en våldsam man. Idag har ROKS en jour i nästan varannan svensk kommun. Organisationens ställning som företrädare för landets misshandlade kvinnor har aldrig varit starkare. Men det finns kvinnor som i Sverige är fel sorts offer. Carina säger att hon blev en av dem när Göran började slå henne. Han slet upp med sängen, slog mig, huvudet. Dunkade huvudet i väggen. Så det var... Han slog mig så att det inte skulle synas så väl. Carina beskriver skräcken och hur overkligt det kändes att Göran kunde gå så långt. Sparkade mig över hela kroppen. Så då hade jag blåmärken precis överallt. Göran var aggressiv, svartsjuk och lättkränkt. Så egentligen blev Carina inte förvånad när hon fick veta att Göran även slagit sin före detta. Han blev så arg ibland så att han... Varför aldrig går man på liksom, på samma nykter? Otroligt dålig självkänsla, otroligt dåligt självförtroende. Kanske just då när han slog. Att han kände sig som en överman. Men... någonstans där inne så fanns det nog något annat. Det skulle ta ett tag, men till slut bestämde sig Carina för att ställa ett ultimatum. Vad sa du att du skulle göra om han inte sökte hjälp? Nej, jag tar det som det var, att det här kommer inte att funka. Antingen söker du hjälp eller också är det över. Då sökte vi hjälp. Jag sökte hjälp, men det var ju liksom ingen hjälp. När hon övertygat Göran om att söka hjälp trodde hon att det svåraste var över. Men det svåraste var att hitta någon som visste vad man kunde göra. Det fanns ingen behandling för våldsamma män.
Carina har aldrig kunnat släppa tanken att Göran borde fått hjälp redan efter det han gjorde mot Anki. Ja, jag tror att han kunde ha haft hjälp av dem om det hade kommit i tid. Det tror jag. Du tänker inte att han var hopplös och alltid kommer att misshandla kvinnor? Nej, får han rätt hjälp så tror jag nog att han kan bli bättre. Men vad Carina inte vet är att hon försökte slippa hotet från en våldsam man på ett sätt som för de flesta kvinnor i Sverige inte är möjligt. Och för Rox är behandling en otänkbar lösning. Våldsamma män har inget problem som kan behandlas. Nej, det är klart de inte har något problem. Alltså det här är ett makt. Det är en makt de tar sig som de vill ha. De vill ha makten. De styr över makten. Och den dagen som de inte har fullständig makt, då slår de. För de ser sig själva att det är jag som ska ha makten. Fokus får inte flyttas från att männen slår för att behålla makten. Det har varit Rox viktigaste budskap de senaste 20 åren. Behandling riskerar att enbart gagna männen. Jag tycker att vi har hört detta så himla många gånger. Och vad gör ni för männen då? Ja, kan man undra. Och då tänker jag så här, vilken oförskämdhet att man säger på det sättet. Vad fruktansvärt oförskämt. Kvinnor då? Då skulle jag säga, men kvinnorna då? Det är kvinnor som är utsatta. Jag tror inte att det här handlar om att du ska behandlas och få reda på att man ska inte slå. Jag tror att männen vet det. Dessa män som slår är ganska medvetna om vad de får och inte får göra. Men de tycker inte kvinnorna förtjänar bättre. Vi brukar säga det, att vi tycker att mäns våld mot kvinnor, det är ju allt som ingår i den gruppen är ett uttryck för ett kvinnohat som finns i vårat samhälle. Det är manssamhället och männens maktbegär som är problemet. Rox kallar det könsmakt. Därför är det bara genom feministisk kamp man kan få slut på våldet. Att behandla män är bara ett sätt att upprätthålla männens makt. Därför är Carinas problem inte att det saknas hjälp för Göran. Hennes problem är att hon har förlorat förmågan att göra sig fri från honom. Det handlar om att en misshandlad kvinna inte kan ta sig ur sitt förhållande. Hon måste ha stöd och hjälp. Det handlar om att hon har fullt sjå att tänka på sin egen överlevnad. För det är han som styr och ställer helt och hållet över henne och hennes liv. Rox menar att kvinnan vänjer sig vid våldet och till slut ser det som något normalt och helt acceptabelt. Det är därför hon inte går. Var denna bild kommer ifrån framgick av förra veckans dokument inifrån. Med hjälp av forskaren Eva Lundgren har Rox utvecklat en analys av våldsamma relationer som bygger på att kvinnan stegvis utplånas av mannen. Han utvecklar ju det här givetvis stegvis. Sen när han har börjat och det går så långt, först har han brytit ner henne psykiskt. För en man slår aldrig förrän kvinnan är psykiskt nedbruten. Då först kommer ju det fysiska. Hon ser med hans blick och ser det han ser. Och hon känner det han känner. Så ja, efterhvert så tar hon det in i sig. Och det blir så att säga en del av henne. Inte bara att hon kan efterhvert acceptera det, men också förstå det och uppleva det som ett uttryck för kärlek. Enligt Eva Lundgren kan det alltså gå så långt att kvinnan inte ens vet att våldet är våld. Hon tror att det är kärlek. Och Rox har hållit fast vid denna bild, trots att andra forskare hävdar att de aldrig ens träffat kvinnor som på detta sätt accepterat våldet. Nej. De kvinnor jag träffat, de tycker inte det ska vara på det här sättet. Det här är fel, det här är dåligt. Däremot säger kvinnor till mig, men därifrån till att veta vad man ska göra för någonting, för att ändra på det här, det kan ju vara otroligt svårt. Margareta Hydén tror att bilden av män som anser sig ha rätt att slå och kvinnor som underkastar sig kommer av att Eva Lundgren utvecklade sina teorier i kristet fundamentalistiska miljöer. Ändå använder Rox Eva Lundgrens teoretiska modell som en sorts mall som kan användas på alla kvinnor.